Hej Julia, ni har spelat mot Mälarhöjden, stämmer det? Det stämmer bra. Och det var i serien damer? Precis, division 1. Och det är högsta serien, så skulle ni vinna den här gruppen, då går ni till slutspel om svenska medaljer, guldmedaljer förhoppningsvis. Precis, det stämmer bra. Kan du berätta om matcherna? Det blev 4-0. Ja, det var ju väldigt varmt idag, vilket jag kände innan var en fördel för mig. Jag gillar när det är varmt och dessutom på hemmaplan också. Vi är vana vid de här banorna, det är väldigt halkigt. Så jag kände innan att vi alla hade en fördel. Och vilka andra spelade idag? Det var Madeleine Sari Byström och Fanny Östlund på första singeln. De hade spelat andra singeln då. Och jag tredje. Och du spelade även dubbel, eller hur? Ja, precis. Och jag och Fanny då spelade dubbel. När är nästa match, vet du det? Det är augusti. Jag tror att det var den 7 augusti, om jag inte minns fel. Och för ni som är intresserade så finns det på USIFs hemsida eller på Facebook, så kan man få reda på tabellen, resultat och när nästa match är, eller hur? Ja, stämmer bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Får vi se ett smile?